Der Jinx. Hallå! Du Jinx och välkomna till Create Above and Beyond. Oh yes. Hörrni, välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Jag är ute och fångar lite kor, eller mat ska jag väl säga. Jag modulerar allt jag kan och allt jag hittar. Idag tänkte jag att vi ska börja lite med Create-modden. Så får vi se hur långt vi hinner. De där ska vi ha. Jag vill med dem hemåt i alla fall. Vi bor ju här borta bara. Så att det är ju inga problem. Hörrni, gillar ni Minecraft? Vill ni se mer Minecraft? Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte att ringa klockan. Hörrni. Det är skitkul det här packet. Jag har snurrat runt lite grann. Jag tror att vi ska ha diamant bra. Jag har raidat det huset där borta också i mellan avsnitten. Men vi ska koka upp lite grann här. Vi ska koka upp lite raw beef. Så det. Sen ska vi... De kan vi kasta upp där. Eller vänta lite nu. Får man att vi ska plantera dem där. Och hur går det med mina morötter? De är klara. Oh, vi har inte den här Harvester-modden. Ätens bananer. All right. Så om vi sätter upp dem här. Så att de får grotesa. Så när vi väl behöver ha dem. Då är det finemang. Vi ska sova. Nej, hej. Maten, den ploppar bara ut, va? Mm-hmm. Vad händer om jag står på den här? Nej, jag tar fast en skada. Den här låter... Men sen hade jag lite... Frågan om jag kan... Om det blir kycklingkött på dem. Det hade varit rätt nice. Kolla. De där är rätt bra. Men jag får inte... Ja, jag får hyfsat med mat på dem. Det är strutsarna här. Jag har mördlerat strutsarna. Och då fick man typ 3-4 köttbitar per struts. Superbra. Så, där. Nu borde vi kunna sova, va? Perfekt. Hörrni, jag tänker så här. Vi ska köra lite Tinkers. Vi ska se om vi kan komma in i den modden. När kokar eller har tagit allihopa? Nej, det har jag inte. Titta här. Jag har ju hur mycket mat som helst. Hur mycket är det där i? Det kan vi inte se. Vi har inte den där wailan som vi annars har. Okej, vi ska Tinkers. Vänta lite. Det här. Vi har ju massor med såna här uppdrag. Och som jag sa i förra avsnittet så ska vi ta oss till månen. Det är ju det som är grejen. Och det här är chapter 1. Hela det här. Nej, vänta. Det är chapter 1. Chapter 2. Chapter 3. Chapter 4. Och finalen och sen. Så det här ska vi göra. Men jag tror att massor med sånt här låses också upp samtidigt. Så att där har vi en mat. Den kan vi ta. Jag ska ha lite birdie nämnen. Så ska vi koka upp dem. Så, varsågod. Det jag tänker mig. Så där. Vi måste göra så. Frågan är om inte vi ska göra lite sådana där. Vet i fasen, då har vi den. Kan vi göra? Nej, det kan vi inte, för den är ju redan sån. Sen har vi någon med en kista, va? Har vi icke. Då har vi en kista i alla fall. Men om vi tar en sådan, för det är jag nästan säker på att det finns. Crafting station. Så då. Jag måste titta Tinkers. Det var jättelänge sedan jag pillade med Tinkers. Men lite har jag snappat upp med åren. Tinker. Här ska vi se. Crafting station. Tinker station. Aha, så är det vi gör. Part builder. Så. Och part chest. Vi behöver ha en sådan. Och det har vi i det. Tinker's quest, part chest, sådär. Så, där tror jag att om vi då använder de här, två,
Vad tog den vägen? Där. Så. Så vi har crafting-tablen där. Vi sätter den så. Vi tar Tinker Station, Part Builder där och där. Om man sätter ihop alla de här så vet vi fasen om vi kommer åt allting. Men! Det vi behöver göra är att vi behöver ha lite sten. Nej! Det skulle vi inte göra. Men vi ska ha en sån i alla fall så länge. För vi ska göra en liten, liten pickaxe. En liten Tinkers pickaxe. Och det behöver inte vara jättespeciellt. Men jag har ett litet, litet tips här till er. Vi har ju sten här. Eller andesite. Här är andesite. Här är sten. Så att vi behöver ha en hel del sten faktiskt. Och trä, ska jag säga. och sen så ska vi då plocka upp andesite som vi har bakom oss. Hur många har vi? Vi har 10 stycken. 12. För andesite är någonting som vi behöver ha jättemycket i det här packet. I och med att... är det clay? Det är clay. Bra. För clay behöver vi också. Det är mycket vi behöver göra idag. Eller om vi splittar upp på 2 avsnitt. Vi får se. Vi får se hur mycket vi hinner helt enkelt. Så då ska vi se. Part Builder. Här har vi den. Nej, Part Builder. Här. Nej. Jo, så här. Så här, så här, så här. Doink, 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 doink. Så, vi behöver fler sådana. Så här är det. Part Builder in där. Kobbel in där. Vi behöver ha en tool handel. Den skulle vi nog kunna ta med trä faktiskt. Jag tror det. Och en sådan. Men sen behöver vi ha för en sådan. Boom. Och sen ska vi in med den här. Vi ska göra en pickaxe. Så. Doink, doink, doink. Där har vi den. Boom. Sen så kan vi upp. Gradera den här tror jag. Och då tänker jag mig att vi lägger en diamant direkt på den här. Jag tror man kan göra det va? Ja! Och då får vi diamond level på den här. Och en sak till. När vi sen ska fixa i ordning den här. Så kan vi ta såna här stone repair kit. Och reparera den här som är en diamantpicka. Men... använder de där. Så jag tror jag ska ha lite redstone också. Så då kan vi ju öka på hastigheten lite grann. Så, där har vi den här lilla pickaxen vi ska hitåt. Vi hade andesite där borta. Så har vi den lilla pickaxen i alla fall. Och det är bra. Vi behöver ha... sjögräset. Ah, vet ni vad? Vi behöver göra en shear för det där. Vi behöver ha en shear. Men. Det var inte mycket andesite här. Frågan är om andesite spånas mycket, mycket mer i världen i det här packet än vad, det brukar göra annars. Det ser ut som det är mer faktiskt. Så här har vi en mer. Här har vi ännu mer. Och det är ju de här små pebblesarna vi ska göra nu. Som är till Create-modden. Jag ska visa er alldeles strax. Alldeles strax ska jag visa. Så. Det är ju bara en nästan i alla fall. Nästan. Vi kommer långt in här. Och vad är det där? Koppa? Zink. Kan vi få zinken nu? Oh, det kan vi ju. Koppan vet i fasen om vi ska ha till. Jag saknar en sak i det här paketet i alla fall. Och det är ju Vein Miner. Eller Ore Excavate. Så. Vi skippar det och det så länge. Där har vi alltihop så. Där har vi... Puh! Kött på frätt. Sen hade vi den här också.
Vi behöver ha clay. Om jag ställer mig här uppe, går det fortare då? Såja. Ingefära. där har vi den. Där kommer de upp. Grejen är så här. För att göra såna här pebbles eller vad tusan de heter, så behöver vi ha clay. Vi behöver även ha såna här. Vad var det som lät där? Vad som lät? Det var något som bara lät som en elefant eller någonting. Jag vet inte. Jag ska visa vad när vi kommer hem. Där, boom, shakalak. Inte där, men här. Eller här. För att vi ska ta oss vidare så behöver vi göra det här. Och då behöver vi göra massor med såna här. Och då behöver vi såna här. Som i sin tur kräver andesite och algar brick. Som är de här och de där. Så att jag tänker mig så här. Om vi tar två stycken såna här så borde vi kunna göra en sådan. Då kan vi nog få den här. Det jag skulle vilja haft egentligen, det är ju någon slags stor vad heter det? I en sån här djup sjö eller hav. Så, där får vi dem. Får vi något överhuvudtaget? 24 stycken. Det är skitbra. Det är skitbra. Det börjar bli mörkt igen, ser jag. Kelp heter det, va? Det skulle vi behöva ha. 32. Det blir bra. Vi hinner springa hem och sova. Och då kan vi, om vi kokar ihop det här. Får vi se om... Jag har ingen ugn. Andesite, kan jag göra en sådan? Det kan jag icke. Så att vi behöver ha mer sten. Och här måste vi springa bort hit igen ju. Men jag tror inte jag har några sten på mig. Eller någon kista eller någonting. Kanske jag har. Man blir väldigt lätt blind när man håller på så här. Speciellt när man liksom håller på så här som jag gör. Att man koncentrerar sig på en sak och sen ska man göra massor med andra grejer och så bara, fasen, jag glömde det där också. Och då har det redan kommit 15 stycken kommentarer på det där. Men Jinx, du hade för fasen 48 stycken järn i din kista. Varför använder du inte dem? Nej, för att jag är lite knäpp i huvudet. Kan man väl säga. Nej, det är rätt lätt att vara fartblind när man håller på. Så, med det sagt, nu ska vi sova. Sen ska vi... Jag har i alla fall pickaxen med redstone och diamant. Och vi kan hacka obsidianen med den här också. Så det är fantastiskt. Så, cobblestone. Vi gör en ugn. Ugnen får stå där. Var det någon kol? Ja. Jajamän. Frågan är, kan man göra mindre av den här? Det kan vi icke. Så, då ska vi se. Det jag skulle visa också, det var ju det här att om vi ska reparera så kan vi smacka in den. Eller vi kan nog göra det redan så här, va? Så om man lägger in den där. Så. Så repareras pickaxen med sten. Inte diamanter. Men det är diamond level på den. That's nice. Oh yeah. Så då ska vi se. Vi ska ha lite såna här. Nej, det ska vi inte alls. Utan vi ska ha såna och såna. Då får vi såna här. De i sin stor ska vi koka upp. Och det, då blir det ju... jag ska visa. Då har vi en angel. Jag tror vi ska ha två stycken. Vänta lite nu. Två såna ger oss en... Nej, just två stycken andesite alloys. Bra! Så då kan vi gå in och då vill jag se här. Då är det ju... vi behöver ha såna också. Och det tror jag att vi kan göra. Create. Och då är det ju faktiskt...
va? Det är inget trä ju. Fasen, det är slut. Sherwood log. Funkar den? Funkar den? Handsight casing. Vi behöver många så. Bra. Så då tar vi dem där. Så ska vi en till. Så det är det här man behöver göra nu i början. Massor med såna här. Boom. Där har vi 10 stycken. Finemang. Och vi har 4 såna. Så då ska vi se. Vad är det vi behöver göra? Vi behöver göra en mechanical press. Mechanical press. Press. En sådan här. Och då behöver vi göra massor med sådana andesite machines. Och för att vi ska göra det så behöver vi ha massor med sådana där. Buttons. Herregud. Så buttons. Vi behöver ha trä ju. Boom. Boom. 12 stycken. Där. Boom. Då har vi dem. så vi behöver strip. Vi behöver log och vi behöver en sån. Och så behöver vi ha en sån här. Så vi har stone rods. Kan vi göra så? Oh yes. Oh yes. Och då behöver vi flint och trä. Herregud vad det är mycket vi behöver ha här nu. Där har vi dem. Men vi har ingen flint, men vi har en gravelur. Och den fick vi direkt. Fantastiskt, fantastiskt. Då har vi en såg. Då ska vi se om vi kan göra... Då behöver vi ha trä. Igen. Och jag tror att vi har en sådan. Så att frågan är om några av de träden som jag planterade. Det verkar som ut, för den här planterade innan här för mig. Så. Där ja. Fantastico. Och sen brukar jag ta den här och sätta tillbaka den där den har varit. Så då vet vi att det kommer att träda igen. Så där kan vi göra en sån här. Det kan vi. Hur många kan vi göra? Okej. Okay. Måste vi göra... Skoja ni i min doja. Måste jag göra en såg per sån? Not consumed in the assembly process. Jag lockade den in här. Nej. Vi förlorade den va? Förlorade vi sågen? Nej, där är den ju. Där har vi sågen. All right. Så att vi behöver lägga dem där. Sen var det dem där. Och dem där, va? Och sen har vi sågen. Var tog sågen vägen nu då? Den var där. Så 5 stycken. Vi behöver jättemycket trä. Så jag får fixa fram lite trä då helt enkelt. Alltså jag hatar creepers hörni. Jag gräver ner mig i en mine här. För att vi behöver ha lite grejer. Så vi ska ner och hämta det. Och sen kommer jag upp här. Ska jag lasta av lite grann. För att kunna hämta det. Och då kommer en creeper. Nej, först kommer en zombie. Liksom mördelera. Och sen bara vänder jag mig om så hör jag pyset. Kaboom. Men den där klarade sig. Som tur var. Med allting sånt. Här smälter vi upp lite järn som jag har hittat där nere. Men som jag sa i något avsnitt. Vi får nuggets på det. Så där. Det vi ska göra. Vi ska ner där nere igen. Frågan är om inte vi ska göra så här. Boop, boop, boop. Så ja, boop. Jag vill ha lite vatten. Så att vi kan hälla det på lavan som vi har där nere. Det är nämligen LED vi ska ha. Och vi ska bygga lite grej. Vi ska bygga en liten contraption idag. För att vi ska ha någonting i alla fall. Vad är det som är där nere? Är det bara min sådan? Jag hittade också här. De här. Där. Broken stone. De finns här också.
Och jag har ramlat ner ett par gånger. Och det är också rätt coolt. Koppar i packet blir grönt när det utsätts för syre. Precis som i riktiga världen. Det är jättecoolt. Men vi har hittat ett litet ställe här nere som har lead ore. Och vi har plats. Det har vi. Bra. Diamant har vi där också. De ska vi också ta. Men här så har vi lite lava. Så det är. Så här har vi ledden. Och då får... Ah, bra! Vi behöver inte krossa de här då ju. Det här är skitbra. Det här är jättebra. Vad är det, koppar eller vad är det där? Appetite ore. Ingen aning vad appetite ore är för någonting. Så frågan om vi har något mer här borta. Där har vi järn. Zinc ore. Bra, bra, bra. Då ska vi bara hämta diamanterna. Sen ska vi dra upp där uppe. Frågan är hur många det blev här. Var det bara två stycken? Oh yes. Oh yes. Diamonds are forever. 4 stycken diamantus. Bra. Då ska vi se. De ska in där. Vi behöver käka lite. Det vi ska göra nu är att vi ska göra en liten... Om vi tittar här. Vad har vi? Overview. Vi behöver göra en mechanical saw. Så att vi behöver göra fler såna här ju. Mechanical saw. Vi har 5 stycken. Och vad var det vi behövde ha? Det var dem, va? Nej, vad var det mer? Nej, det är inte knapparna. ibland är ta med tusan trä. Det var det vi skulle skaffa ju. Så där. Och sågen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Där har vi till för 2 stycken. Så att om vi gör create så. Hur gör vi den här då? En sån här kan vi då lätt göra. Vi kan göra 2 såna här, för det behöver vi ha. Men nu gör vi så här. Vi måste ha en sawblade. Och det är just här vi behöver ha led ingot. Bra. Men vi har iron nugget. Vi har iron sheet, har vi inga. Utan det måste vi göra. Och då måste vi göra en press. Och det är ju en sån här. Och det är en sån. Och järnblock. Vänta. Lite nu. Har jag en sån här ens? Om vi lägger den där. Smithing table. Det har jag fastän inte. Smithing table. En sån här. Det är trä och järn. 2 stycken. Så det är inte så fasligt dyrt. Det. Doink. Så ja. Nu snackar vi. Om vi snackar in den där och bummar in den där så har vi en mechanical press. Bra. Men vi behöver även ha en sak till. Det är en sån här. Vi ska se om jag kan hitta den. Pam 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 pam. Ett litet bord ser det ut som. Men det är ju så jäkla mycket grejer i den här modpacket så att man vet inte riktigt var man ska titta. Nej. Man lägger ju dem på den. Och... ingen sån. Vad fasen? Har vi den då? Vi ska inte göra en sån också då? Nej. Det ska vi inte göra. Det ska vi icke göra. Men däremot ska vi göra en sån här. Så då behöver vi göra en sån. 8 stycken. Bump. Så. Och då kan vi då göra en sådan. Schmack. Men den, den andra. Alltså. Jag kollade ju på det. Nyss där vi sågen. Där. En depott. En depott. Där. Så om vi sätter depotten där.
Vi sätter en sådan på där så vi kan sätta pressen där. Ta bort den här. Har vi pressen neråt? Bra. Då tar vi den här. Sätter den där. Vi tar 4 sådana. Boink. Och lägger där på. Och sen vevar vi. Det är så snyggt, ser ni eller? Boom. Boom. Så. Då kan vi plocka upp dem. Och då har vi gjort dem här. Och så ska vi ha sådana. Och då vet vi tusan. Då ska vi se. Då har vi där. Och då behöver vi göra sånt blade. Och då missar vi led ingotten. Och då är frågan om vi får led. Om vi får en ingot på den här. Eller om vi får en sån här små nuggetar. Jag är rädd att vi får nuggetar. Ja. Och då behöver vi ha 3 såna här. För att göra en ingot. Och då fattar ni hur... Vad är det? Var det en enderman jag hörde? Det kom en enderman innan jag som jag lyckades döda. Och jag fick en liten bit ender pearl och, och ett gräsblock. Där har vi den. Så, blade. Boom. Så, och om vi går in i den här, smack in den och den, så får vi en mechanical så. Och den här, mina vänner, om vi sätter den här på ett träd, där, och fel håll, då kan jag tror man kan trycka shift, och då sätter något andra hållet. Så, och sen tar vi veven. Den har vi kvar här borta. Om vi tar veven. Sätter veven där. Oink. Vad den här gör är att den sågar ner hela trädet. Hela stämmen ända upp. Ungefär som or excavate. Och det är det som är så jäkla vackert med den här. Och jag tror till och med den funkar på stora träd. Så om vi skulle ta den på... Har vi något stort träd? Det här är ju ganska stort, va? Bump. Och så vrider vi. Då får vi se om den tar hela det här trädet. För jag vet att den, titta, den tar alltihop. Och sen skickar den ut träden åt det hållet som trädet som man sågar mot då. Så. Där. Fantastiskt, hörni. Vi har gjort en sågmaskin. Kan jag sätta mig ner lite? Kan jag få sitta ner lite? Där, tack så mycket. Hörrni, hoppas ni gillar avsnittet idag. Vill se mer av den här serien. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp och glöm inte ringklockan. Så ses vi i nästa avsnitt. Jag älskar den här serien. Det är så mycket av det här lilla, men det blir så stort. Hörrni, vi ses. Ha det bra. Hejdå!